att vi har en europeisk union som är öppen för alla de europeiska länder som är demokratier, som vill vara med och som kan ikläda sig de olika åtaganden som medlemskapet innebär. Det innebär att denna union har gått från 6 länder som började med, sen blev det 12 när Sverige knackade på dörren tillsammans med Finland, tillsammans med Österrike, tillsammans med Norge på den tiden, även om de backade ur så småningom. Sen föll då kommunismen i hela Öst- och Centraleuropa och de ville vara med. Och då är vi 27. Och sen har vi ytterligare som knackar på dörren. Vi för nu förhandlingar med Kroatien och med Turkiet och hoppas åtminstone det kroatiska fallet att kunna avsluta dem relativt snabbt. Turkiska kommer ta längre tid. Vi har de andra länderna på så kallade västra Balkan som knackar på dörren. De har en bra bit att gå när det gäller att reformera sig och få tillräckligt stabil demokrati och försoningsprocess och rättsstat och allt detta. Men det är klart att när vi då skapar ett Europa där vi har en stabil rättsordning, en stabil demokrati, stabil fred i ett område som är en 500-600 miljoner människor i denna del av världen, så är det klart att detta är en enorm fördel, inte bara för de länderna som har drabbats av krig och konflikter förr. Det är en enorm fördel för oss också och för ekonomisk utveckling långsiktigt och för Europas möjlighet att vara en röst för fred och röst för frihet och röst för försoning i världen i dess helhet. Tack, Carl. Som sagt, är det någon som har frågor att ställa till Carl Bildt eller till Anna-Maria Corazza Bildt? Gå fram till Magnus som står där och här har vi ytterligare en fråga. Tack ska ni ha. Jag heter Magnus och jag vill bara fråga Carl Bildt. Som invandrare här, jag har gått och varit halva livet här i Sverige. Och jag ska rösta ja till Europeiska unionen. Jag håller med, men som invandrare här, jag har de kompisar som röstar utomland som har fått problem. Typ en som heter David Isak, journalist från Göteborg, när jag har fått Göteborg, jag känner honom väl. Den här killen, han är fängelsad fortfarande. Och jag tycker att utrikesdepartementet eller Sverige